Stall Sofia Aronsson har Pompano och Euphoria i V64 avdelning 6. Vad kan du berätta om den här, Felicia? Ja, hon är ju bra på 1600 och hon är nedstruken nu ett spår, så det tror jag är väldigt bra för henne. Varför då? Ja, då är hon där hon ska vara. Vad är hästen för löpegenskaper, tycker du? Ja, hon går ju bäst i ledningen egentligen, så, men hon har ju gått bra på 1600 och jag tror nog att det kan lösa sig bra på Åby. Någon ändring i utrustningen? Nej, ingen ändring. Hur går det för dig då? Du kör lärlingsloppet. Du är laddad? Ja, jag är laddad. Vad tänker man på så när man är lärling och ska köra lopp då och då? Sådär? Ja, man brukar titta mycket på loppen innan, vad de har gjort och så. Så man har lite koll på hästen och motståndet. Spännande. Ja. Lycka till. Tack.